prata lite grann också. Här är julklapparna. Och här är julklapparna. Men nu kan vi sitta fast då. Jag är här, hej. Och där är ballongen. Vänta, och så gör man, vänta, och så gör man så. Så tar man ner den här. Vart sitter man fast det här eller? Vi fast det här. Vänta. En till. En till. Så.